Sveriges åkrar får allt mindre handelsgödsel. Sveriges grödor får allt mindre bekämpningsmedel. Sveriges djur får det allt bättre och slipper hormoner och antibiotika för att växa fortare. Sveriges bönder är på väg att skapa världens renaste jordbruk. Så Sveriges konsumenter är på väg att få världens renaste livsmedel. Och kommer vi med i EU så får Europas konsumenter en chans att köpa svenska livsmedel också. Hoppas vi kommer med.